kandidat nummer 2. Plötsligt hjärtstopp har oftast dödlig utgång. Manuell hjärtkompression är sällan tillräckligt för att häva ett hjärtstillestånd. Därför utgör Lukas en medicinteknisk sensation. En lättanvänd, luftdriven kompressionsapparat som ger effektiv och kontinuerlig hjärtkompression. Lukas har utvecklats av YoLife i samarbete med Humph Industrial Design. YoLife var väldigt duktiga köpare. De alltså kunde ställa rätt krav på designkonsulten, och det tycker jag är väldigt bra. De tog in oss vid rätt tillfälle, alltså när prototypen var klar, för då kunde vi sätta in så att säga vårat arbete. Så metaforen just det här att göra ett par omslutande armar var det som egentligen gav oss grunden till själva formen. Med Lukas så kan du ju hålla på med hjärtkompressionen under transporten ner genom trapphuset, i ambulansen och hela vägen då in i sjukhuset. Det finns ingen elektricitet. Det finns inga manometrar eller någonting sånt där. Eftersom du har defibrillering också så skulle den inte innehålla någon elektronik, utan det är bara luft. Du använder den syrgas som brandmännen har med sig, eller tryckluft. Med gedigen funktionalitet och optimal design är Lukas en livräddande svensk innovation som nu står redo för den internationella marknaden.